den stod där ute och stampa och gav dem en smäll. Inne klev en julebock, skäggig och med luden rock. Han tog ur en påse små paketer och mormor fick en docka, mycket söt och riktigt klädd. Men när bocken hoppade, oj vad hon blev rädd. Mor, hon har en bror du vet, han fick också sitt paket. Och i det här